32:19 ska jag gå igenom. Men ser så är ett samhälle finns en tomt i form av en rättvinklig triangel. Den får bebyggas med ett hus med rektangulär bottenyta som figuren visar. Det som husets största möjliga bottenarea. Det är den som vi skulle leta efter. Okej, okay, som jag kallar den här för X och Y är den där. Så kanske. Och arean på den här är X, Y, X multiplicerar med Y. Det där, vi kan börja med den. Okej. Okay. Om jag skulle räkna. Jag skulle se. Hoppas att ni ser den. Men jag ser två likformiga trianglar. En som är liten, så här. Den. Jag kallar den för T1. Så har jag, om det här är X här nu då. Om det här är X, det måste vara den här 40 minus X. Och det här är Y. Och jag ser en stor triangel. Så. Som är 40 här. Och här vet jag inte. Det vet inte jag. Det är den som jag ska räkna nu. Om jag vet att det här är 58. Så här är det. Jag skriver här kanske. Roten ur 58. Enligt Pythagoras sats. Minus 40 i kvadrat. Mm. Jag tar bort den. Och sen gör jag någonstans här. Så att ni blir inte förvirrade. Så Pythagoras sats säger så här. Om jag kallar den här för A, den här är A, den här är B, den här är C. Så har jag A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Så 3 båda led med A upphöjt till 2. Så har jag B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2, så 3 med A upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda, så får vi B är lika med roten ur. C upphöjt till 2 multiplicerar, subtraherar med A upphöjt till 2. Det är därför att jag har skrivit här nu. C är 58 i kvadrat, subtraherar med 40 i kvadrat. Räknar ni den? Så roten ur 58 i kvadrat, subtraherar med 40 i kvadrat, så får vi 42. 42 meter. Allt det här är meter. Okej? Okay. Nu är det, de är likformiga. Hur ska jag berätta varför de är likformiga? Bägge två har 90 grader. Mm. Och bägge två har samma där. Den där, de är lika där. Den och den, de är lika. Och även det här, de är lika där. Här. De är lika. Varför det? Därför om jag förlänger den så jag har en parallell så. Och då har jag likbelägna heter den. Så de är lika. Så ja, den här är alla vinklar är lika. Då är de likformiga. Två vinklar räcker ju. Det vill säga om man har likformiga så kan man ta likformighet. Så har jag 40 subtraherar med X dividerat med 40 här nu då. Den här sida mot den här sida. Är lika med Y dividerat med 42. Och löser jag Y därför att jag behöver Y. För att min area behöver jag skriva den som funktion av X. Så om jag multiplicerar båda led med 42, så har jag, den här blir 20 då, den här blir 21. Så har jag 21, multiplicerar med 40, subtraherar med x, är lika med y. Dividerar med 20. Så har jag 21 dividerat med 40. 21
multiplicerar med 40, menar du? 21 multiplicerar med 40. Det här är 840. 840 subtraherar med 21x. Dividerar med 20. Är lika med i. Då kan jag använda den här nu. Så min area är lika med x multiplicerar med 840. Subtraherar med 21x. Dividerar med 20. Nu har vi A är lika med 840 subtraherar med x subtraherar med 21x upphöjt till 2 dividerar med 20. Okej? 21 dividerar med 20. Vad blir det? 1,05. Jag skriver det. 840 dividerar med 20, så har jag 42. Så har jag A där, är lika med 42. Så tar jag med 1,05. X upphöjt till 2, finns X också. Nu ska jag göra A' nu då. Jag skriver en annan penna. A' är lika med 42. Så tar jag med 1,05 multiplicerar med 2. 2,1. 2,1 X. Så har jag upp, när vi sätter in i 0, så har jag 42, så tar jag 2,1x är lika med 0. Här är det 2,1x, här är det 2,1x. Så har vi 42 är lika med 2,1x, dividerar med 2,1, dividerar med 2,1. Då har vi x är lika med 42 dividerar med 2,1. Då har vi 20. 20 meter. Hoppas att det är det största. Men vi testar det ändå. Tar en annan penna. Svart kanske. Ah. Det är för stark. Svart är för stark. Så har vi x. Så har vi a'. Har vi 20 där. Så vi testar a' av 10. Var är vår a' här? Så har vi 42. Så tar jag med 21. Det är 2,1 multiplicerar med 10 är 21. Det blir 21. Det blir plus. A' av 30. Så har vi 42, subtraherar med 2,1, multiplicerar med 30. Så har vi 63. 63. Det här är större än 0, det här är mindre än 0. Minus där. Så har vi 0 där. Så betyder så. Så den här är vår max. Okej. Nu kan vi lösa för i. När vi vet redan att x är kanske det största möjliga. Så har vi i är lika med 840 subtraherar med 21. Multiplicerar med 20, dividerar med 20. Så har vi 840 subtraherar med 21, multiplicerar med 20. Dividerar med 20. Det blir 21 då. Den här ska vara 21. Och den här ska vara 20. Så botten area. Här arean på den här är 20. Multiplicerar med 21. Den ger 20. Multiplicerar med 21. 420. Kvadratmeter. Jag tror det är den som de vill att vi ska bestämma husets största möjliga bottenarea. Då är det 420 kvadratmeter. Och det är väldigt stort hus egentligen. Här ska vi skriva här 20 meter. Mm?